kan sätta lite press då inför Oddevolds match senare i... Kommer ett läge här istället, då har vi väl kanske matchens första chans, och det är ju ett jätteläge. Sulan in i straffområdet, kommer ett avslut kanske? Nej. Ja, kommer i andra läge, då är det ett jättehårt läge, men Streifert är med. Läge för både målvakt och försvar, om den här är rätt slagen nu. Man lyfter in mot bort ytan och där är man först, och det är där får Viktor Andersson göra första insatsen på någonting här. Ängelholm i sista läget. Ja, man får läget kanske, och där har vi Oremo, och vi har 1-0 för Ängelholm när man i matchens sista med sitt vita bortaställ. Det har ju varit Lund, och det kommer läget direkt, och det är Streifert som får. Och där kommer Salama, och det vi har 1-1, och det är en jättefin nick av inbyte Otmanes. Uppstår läge då kommer Otmana. Salama med ett avslut, och det är fötter nu. Passningskvaliteten har gått ner något mot bortytan, och där är ju är det Linus Olsson som får det läget. Johan Oremo som ska ta den här. Han ger Ängelholm. Här kommer straffen, och han enkelt lägger in den där, Oremo. Och liksom möter BK Olympic, ett annat bottenlag i... Kommer uppstå läget från ingenting. Det är Lindqvist Nilsson, men var in den här i boxen när han väljer att spela. På nytt då, Salama. Avslut, och det är undanboxning av Streifert.